Vilka händelser blir egentligen till historia? År 1898 var du tvungen att ha mustasch och jobba på museum för att påverka vad som skrevs ner och samlades in. Så är det inte längre. Nu kan du vara med och samla minnen, egna och andras. Platser.se är en tjänst som förvaltas av Riksantikvarieämbetet. Dina berättelser sparas för framtiden och blir en del av vår historia. Och inte nog med det. Du träffar likasinnade och kan diskutera allt från pigornas tjänstevillkor på 1700-talet till Dornierflygplanens kulsprutemodeller. Så lägg din bit till det stora pusslet. Egna minnen, andras minnen. Din berättelse. Ja, vår historia.